Detta inslaget sponsras av Skylt och Dekor. Kompani 56. Invicious Productions. Kära tittare och lyssnare, glöm inte att det är på kokoan.se som ni hittar all info. Där finns även en intervju med Filip Kruseman nu. Se den genom att klicka på direktlänken direktsändning så ligger den där. Igår så spelade vårt kära KK sin fjärde match i Allsvenskan. Och det blev åter en ny triumf. Den här gången höll vi inte nollan men vinner med 2-5. Troja chockstartar i matchen och gör 1-0 men vi replikerar direkt. KK avgör egentligen matchen redan i första perioden då man leder med 4-2. Sedan ser man bara till att spela ett styrspel så att Troja aldrig riktigt får chansen. Det här var inte någon av våra bästa matcher under säsongen så här långt. En styrka att ändå vinna. Nu blickar vi framåt mot Malmö på måndag och glöm inte, du vandrar aldrig ensam för det är vi som är KK.